Ja, tjena, tjena, kära vänner. Det var första rapporteringen från Höljöst. Och som vanligt så kommer det att hända en hel del intressanta saker. Och som vanligt så har jag med som bisittare, mannen, legenden, Tobias Anderberg från Fagerås. Hur känns det? Tjenare, jag är inte från Fagerås. Du tränare från Fagerås, BK. Nu pratar vi fotbollstermen här. Ja, men det är så hårt. Du, vad har du förväntat av den här reportaget? Reportaget? Ja, om det ska bli ett långt reportage från hela helgen så kommer det nog finnas både det ena och det andra. Har vi någonting nu handlar det inte så mycket. Har vi någonting vi kan se fram emot? Amatörernas afton finns ju alltid att tillgå. Ja, och ni som såg Rallycross Norden-reportaget vet ju vilka vi pratar om. Det är två namn, men ryktet går att efter det som hände i Arvika så stannar vi hemma. Men vi återkommer som sagt. Hej! Ja, kolla vad vi hittar. Kolla, vi hittar Daniel Andersson, Kis BK. Det är snart dags för fotboll nu. Ja. Ja, vad har vi förväntat av? Idag är det onsdag och här står Danne. Vad har vi förväntat torsdag, fredag, lördag? Går du ut hårt eller? Nej, vi tar det lugnt idag. Vi tar det lugnt idag? Ja. Det kanske innebär att det blir en joggingtur imorgon. Kommer fler folk imorgon. Jaha, okej. En varning, gudkort. Varning, hörde du? Ja, igen. Är det rött kort imorgon kanske? Ja, hänt för. Vad är det för idoler som kommer hit då? En hel år. Det går rykt om att det är en som inte får nämligen. Samba tror jag kommer. Samba? Ja. Ja, det är spörsarna. Ja, det är risk för det. Ja, hej. Ja, nu har vi kommit upp till amatörernas afton. Fortfarande onsdag kväll. Ja, här är de glada. Det var bade med en uppdragsbar barbara här. Lite husan har anlänt, men det är onsdag. Det är onsdag. Och här står Danne. Hur är det, Geir? Hej, hej. Vill du vara med på YouTube? Ja, jag är normal. Kilsbk.com. Kilsbk.com. Yeah. .com. The place to be. The place to be. Ja. Känns det bra? Ja, ja, ja. Hur många år har du varit här? Sju nu. Sju. Syne. Syv. Syven. Syve, tyve. Ja. Nej, syv, inte syv och tyve. Fan, ja. YouTube, det är bra. Hur känns det? Har du koll på amatörlägret? Damn. När kommer den största amatören? Ja, han som officiellt inte får. Stefan? Ja. Ingen aning. Eventuellt på lördag. Eventuellt, ja. Ni ser, buden går isär. Jag tror också lördag. Ja, det är torsdag idag. Vi följer presskörningen här. Vad tycker du om det, Berg? Blir du imponerad av popcornmaskiner då? Nej, inte riktigt än. Men det åker med lite blobbar i dem så att det... Kanske den. Det var lite tryck på inte. Nej, ja. Där var ni. Ja, nu har teamet tagit sig fram till Långflon här. Vad händer? Ja, bitte fan. Vad händer? Det är varmt. Åh, Jesus. Ja, nu får vi jobba. Ja, tjena vänner. Det är torsdag och vi har hittat Viktor Haglund. Välkommen till Höljöst. Hur känns det? Det känns bra. Okej, så har resan hit lång. Det var ganska lång faktiskt. Ja, välkommen. Tack. Ja, den ena efter den andra dyker upp här. Johan Sandström. Ja. Välkommen till Höljöst. Ja, tackar det åt helvete. Varför det? Det är jävla äckligt folk. Alltså äckligt folk? Ja. Ja, det är ju inte som på en fotbollsplan. Nej. Där är det ju 20 man. Ja. Här är det 20 000. Ja, och alla är lika äckliga. Ja. Ja, får dra en egen slutsats av det. Ja. Ja, vi hörs av. Ja. Nej. Nej. Vad fan gör du här? Och röker! Vad menar du då? Ja, man ska inte röka för lungcancer då. Nej. Det är bra, när du är 15, 16. Nej, vad... 13, 12. Om man dricker det... Ja, okej. Ja. Klockan är 6:30, torsdag kväll. Och vår gode vän Daniel tar en siesta. Så tar vi en. Men kvällen ung.
Ja, vi får rycka ut och boxera vagnar och titta vad vi hittade här. Här står han. Här står han, vänd om. Känns det? In i mintflaskan, äntligen. För er som kommer ihåg Rallycross Norden Arvika så är det här sambastisse. Då tar han en svärg. Det gjorde han i Arvika med. Han sa det efter 5 timmar. Vad länge har du druckit nu? När börjar du dricka? 2, 3, 4. Då är det snart dags att han kommer att sova. Ska Jonas ha en liten smakprov? Ja, så gör jag sen. Jag kör bil jämt nu då. Så jag får komma hit och undvara det. Jag ska inte dricka så mycket mer. VIP-biljett har han fått. Och ta Danne. Killen där. Danne ligger och sover. Bara så du vet. Vilken skräll. Här glider han in, vår eminente målis. Tobias Bredsberg, har du hittat Höljes? Ja, men du är en trogen Höljes. Ja, du var ju här i fjol. Ja, det är så. Gemenskap och... Vi saknar cigaretten dock. Ja, nej, det får vi lägga på i ett tag. Jaha, okej. Ja, det är dumt att röka, eller hur? Ja. Så måste kan inte förstöra formen, vet du. Nej, det går inte. Ja. Nu är jävligt bra. Ja, vi hörs länge. Hej. Ja, vi börjar på familjecampingen. Där hittar vi Felix Nyåker. Här är jag. Hur känns det? Känns helt okej. Du, om vi pratar fotboll här nu då. En match, en seger. Det är ganska bra facit. 2 matcher, 2 segrar. Har du varit borta ett tag med? Ja, förlust sist då. Vi har 0 matcher. Nej, vi var med 1-0. Ja, men innan den matchen mot ja, men nu, hallå, det är jag som sköter intervjun. Hallå, här är jag. Du, om en säger så här, jag kan inte komma och träna för jag har ont. Och så säger de, nej, de sitter hemma och spelar NHL. Det är ju inte riktigt schysst ju. FIFA i så fall faktiskt. Ja, det är ju inte schysst. Det är FIFA-proffs. Jag satsar på den. Men det är inte bättre att träna fotboll då? Nej. Roligare det där. FIFA är så jävla mycket bättre. Linus har ju alla svårare än varför snackar med mig liksom. Men Linus Alfredsson, han platsar ju inte ens på avbytarbänken han. Det är inte så bra. Det säger nog Rasmus Storin, men han tar du med ändå. Rasmus Storin är så jävla mycket sämre än vad jag är med fotboll faktiskt. Men han är i alla fall och tränar han. Nu slutar vi där. Hej! Och så han första. Ja, mitt i natten. Här kommer han. Lukas Sandberg. Hur känns det? Det känns bra. Vad för idéer? Vi pratar fotbollsspråk. Vad har vi för idéer då, Jonas? Vad hör du? Har du med dig? Det var 388 besökare sedan Norden, Arvika. Ja, gött. Ja, du sa att nästa år blir det BK. Ja, det blir jag. Det är klart det. Ja, men då är det klart. Det hör ni. Hej. Kommer han! Klockan är 03.00. Vad gör du? Kom ut nu! Kom! Ja, här kommer jag! Oj! 10-4! Nu kommer de! Blues Brothers! Jävlar vad du... Kom nu! Här kommer han. Tjena, där är grabben. Hur känns det? Hur känns det? Jävlar, det var pigg. Här kommer han. Brasilien. Brasilien, vart är hon? Ja. Du ser bort dem. Redan. Du har sett bort dem. Vad är det här då? Ja, inte fan vet jag. Är det vilka är kusiner då? Jättebra. Jättebra. Ja, vad ska vi göra? Ja, vad ska vi göra, grabbar? Vi ska beställa bord. Det är onsdag för fan, Larsson. Man måste beställa.